Då är det dags för en bira igen då på Korbets YouTube-kanal. Vi har något från Göteborg. Gissa, Göteborg. Det är en jävligt bra bryggeri, stabilt bryggeri, men det är inte Stigbergs. Det är inte O.O. Brewing. Det är inte Dugges. Det är inte All-In Brewing. Det är inte Popels. Det är Spike. Spike Brewing Company. Det här är deras Likwidated NEIPA 6,3%. Varför ju 6,3? De borde klara av 6,5 gränsen eller 6,8. Då blir den lite fylligare. Men det här heter Likwidated. Kostar 42,60 dessutom. Varför inte 44? Varför just 42,60? Men skitsamma. Så är det ju ibland. Lite kul. Innehåller... Jag kan skriva vad de innehåller i beskrivningen i min texten där nere på rutan. Och ni som gillar min kanal, tryck alltid tummen upp så kan man sprida kanalen mera. Varje gång man trycker tummen upp så blir det sprid kanalen. Men tillbaka till biran. Det innehåller Sabrohumle vet jag. Och sen Cryo Amarillo. Och sen en till. Sabro humle, Cryo Amarillo, det var de två sista, men det var den första var Rakau. Rakau humle, Sabro humle och Cryo Amarillo. De tre humlena finns i den här. Sabro, dunder coconutig, och Amarillo, den är bara allmänt dunder som Idaho för mig. Fast lite svagare än Idaho. Skakad och fin. Fint att skaka de jävlarna, vet du. Då häller vi upp. Jag tänkte jag ska göra en review innan jag käkar. Vi ska käka ryggbiff. Det ser fin ut i färg. Det ser jättefin ut i färg faktiskt. Jättefin färg. Jättefin färg. Så, i med allt. Bra skumkrona. Små bubblor. Medelstora bubblor. Väl kolsyrad. Ser fint ut. Bra fart på bubblorna. Vit, väldigt vit skumkrona. Ingen lättfärgad, inget sånt, utan kritvit. Ser fin ut. Doftar. Damn! Det är så de skriver på sin sida. Damn! Creamy säger de, va? Vet du fan. Jag känner torkad ananas. Grapefrukt. Lite mango. Men mest torkad ananas faktiskt. Lite grapefrukt, ja. Citrus. Jag får inte ut den här Sabron. Det finns en liten sån här. Jag vill få mer ut av Sabron. Den här lite kokosaktiga. Men den är söt. Som melon. Damn, som meloner alltså. Verdant Brewing Company. De är grymma på att göra meloner i sina öl. Den här drar lite åt Verdant. Vi kör. Skål. Ja visst. Helt okej. Okay. Inga konstigheter. Det är en bra bärs. Smakar bra. Väldigt lätt. Light. Smakerna är light. Allting är light på den här. Men det blir ju så. Försöker man ge sig in i melonterritoriumet. Då är risken att smakerna inte riktigt blir så... explosiva. Så vi har svag, light, nätmelon, gul melon, den här honungsmelon, de grejerna. Vi har vit druva också i den här. Lite lätt grapefrukt, lite lätt citrus. Den här är inte så här jättespännande faktiskt, tråkigt. Den är lite söt, maltig. Bäskan är okej. De försöker göra en melon-neipa. Det är svårt att göra det. Ska man göra en melon-neipa, gå till Verdant. Kolla Verdant. Deras neipor, de är boom. Alltså explosive. Den här tyvärr, den är inte där. Smakerna är lite för svaga och sådär. Men den är god, den är jättetrevlig. Den är bra mouthfeel, bra malt. Läskande. Lite söt sådär, lite blaskig sådär, men ja, medelbäsk,
nästan medelfyllig. Ja, den är medelfyllig. Den har ändå en tyngd. Den har en malten. Det har mycket malt här. Men ja, gärna om de hade ökat faktiskt på humlesorten. Här kunde de ha ökat mer på humlarna. Mycket mer på humlarna tycker jag. Kanske att de kunde få fram en lite skönare bäska. Den känns lite... lite, det är typ citrusen som kommer fram. Den här blir lite syrlig. Den här blir melonig med lite syrlighet. Och jag tycker inte om syrliga nejper riktigt. Men om de ändå ska vara syrliga så borde fruktigheten vara i alla fall högre. Den här är väl bara melonig. Så det här är ingen så här, yay, värsta nejpan. Men den är god. Jag ger den en... vad får den i betyg? 3,25. Kan få, jag ger den en trea tyvärr. Det blir en trea idag. Men det blir inte alltid. Det blir inte alltid så här topp. Men NEIPA-kategorin är den absolut svåraste kategorin. Jag dricker så mycket nejper. Så för mig NEIPA, det är... när man har druckit så här dunde nejper. Då marginalerna är högt. Men när man har typ... om man är ny på typ belgiska öl. Då är det så här, shit, man testar en belgisk öl. Och den är dunde. Den blir liksom 5 av 5. Den blir dunder. Tills man nästan hittar nästa. Men för mig, jag redan hittar mina dundernejper. Och det här är ingen sån. Det här är ingen dundernejper. Det här var en okej nejpa. Så 3 av 5. Väl godkänt minus. Eller godkänt plus. Mycket starkt. Någonstans däremellan. Vi kör på det. Så skål allesammans, så ses vi. Hej då. Skål.